Ja, gott folk, vintern har äntligen släppt sitt grepp om Finland. Våren 2010 är här. Vi säger välkommen till publiken här på Vårdberget och vi säger välkommen till publiken vid televisions- och radioapparaterna, för vi sänder över hela landet, både Radio Vega och FSD5 just nu. Och det har vi gjort sedan 1967 i TV och i radio mycket längre än så. Försökt sprida vårens budskap härifrån Åbo och samtidigt också starten på det finlandssvenska valborgsfirandet. Och de som sjunger och de som bevekar våren med sina gyllene stämmor och felfyllda bröstkorgar, det är naturligtvis bra hedjeknar. I år anförde Martin Segerstråle, deras vikarierande dirigent. Och innan de fortsätter med följande sång ska vi höra Daniela Sund uttala de efterlängtade orden till alla oss som står med våra studentmössor i våra händer. Och vi är 5000 här på Vårdberget åtminstone i år för att antalet ökar från år till år. Och våren är alltså här 2010. Festen har börjat. Studenter, våren är här. Mössorna på. Ja, just nu lyser åtminstone aprilsolen över oss och vi får hoppas att majsolen ler över oss i Finland igen imorgon. I denna ljuva tid av hemlighetsfull förväntan vad våren ännu bär i sitt köte. Och vad skönt att äntligen slippa alla dessa väderpessimister som har förutspått att i år så dröjer våren och sommaren åtminstone till midsommaren. Men titta nu bara på alla blommor, alla vitsippor, alla nunneörter och alla blåsippor som redan slagit ut i blom. Och det var alltså majsång som vi hörde här sjungas. Den är skriven eller tonsatt av Friedrich Kuhlau, en tysk. Och en av dem som har kunnat trolla fram våren i sången. Men hans eget liv var ingalunda så hemskt lyckligt och soligt alla gånger. Som 7-åring förlorade han sitt ena öga. Och som ung vuxen var han tvungen att fly från sitt hemland Tyskland för att bli emigrant i Danmark. Han flydde undan Napoleons armé då.
Och ett år innan han dog brann hans hem i Danmark ned och alla hans opublicerade verk då. Men trots allt detta elände så gläder han oss med sin majsång år efter år efter år här på Vårdberget. En annan som också kan förtrolla fram våren i sången, det är sångarprinsen prins Gustav. Också han hade ett litet tragiskt livsöde, åtminstone i slutet. Sommaren 1852 var han väldigt sjuk och åkte med den kungliga familjen till Centraleuropa för att då kurera sig. Och officiellt hette det att han skulle vila upp. Men när de kom tillbaka till Sverige och Norge, till Oslo och landsteg där, var han så svag att han måste bära sitt land. Och bara någon dag efteråt så dog han i tyfoidfeber, 25 år gammal. Men skulle denna sångarprins veta att han nästan 200 år senare gläder oss med sina vårsånger här på Vårdberget, skulle han säkert vara stolt och glad. Och den här sången den skrev han då han var blott 19 år gammal till text av Herman Zetterberg. Ja, det var vår sång det av prins Gustav, sångarprinsen prins Gustav. Han var son till Oscar den första av Sverige och son till den första Bernadotten, det vill säga Jean-Baptiste. Och tittar vi på det andra vägen så är han farfars bror till nuvarande kungen av Sverige. Hans mamma och pappa lär båda ha varit väldigt musikaliska och framförallt hans franskfödda farmor, det vill säga drottning Desideria, som han hade att brås på. Ett tal till våren ska det också bli här på Vårdberget i år. Det hör nämligen till traditionen. Och av tradition det är alltså styrelseordförande för Åbo Akademis studentkår som håller det talet. Och den som har den titeln i år, det är närpesbördiga Daniela Sund som ska hålla talet i våren. Varsågod, ordet är ditt. Tack. Bästa studenter, det är en stor ära för mig att Åbo Akademis studentkårs vägnar önska alla en trevlig valborgsmässoafton här ikväll. Vårens diskussioner om terminsavgifter oroar studentkåren. Terminsavgifter skulle sätta studerande i en ojämlik situation